Idag ska jag ta och bygga Ronaldinhos drömlag på FIFA 23. Vi kommer sen hoppa in i en match och skulle vi torska den, ja men då kommer vi behöva diskarda en random spelare ifrån vårt sjuka, sjuka lag. Och kör igång direkt då helt enkelt, Ronaldinhos Dream Team. Och titta där! Vi tar alltså och börjar med anfallarna direkt och då ser det ut att vara en R9, för jag kan verkligen inte tänka mig att det är CR7. Så vi tar och köper R9. Det som är lite synd med att han väljer anfallande är att vi inte kan gå för de sjukaste anfallskorten. Vi måste ju veta liksom att vi har coins kvar till hela laget. Så därför får vi alltså gå för mid R9 för 2.389.000, vilket är väldigt, väldigt mycket det också. Och vi tar och köper honom där. Bara bing, bara boom. R9 är alltså våra första spelare in i Ronaldos drömlag. Och titta bara där. Ah, men det är helt jäkla klockrent. Jag tror faktiskt inte att jag har använt R9 i år, så det här ska bli riktigt jäkla spännande. Och ska se då, nästa spelare då, bredvid Ronaldo har vi, kolla där, R9. Ah, vad fin han är. Vem ska vi ha bredvid R9 då? There's no way R9 wasn't going to be his first pick. Ah, men lite så är det va? Lite så är det väl. Ronny played, de spelade ihop tillsammans under VM 2002. Okej. Bredvid Ronaldo då, bredvid R9, ska vi alltså ha en Lionel Messi. Och vi ska alltså ha honom på högerkanten. Det här känns ju som att det kommer vara vår dyraste lag hittills, vår dyraste speciallag hittills. Frågan är om vi ska gå för Team of Caesar eller om vi ska gå för Team of the Year. Team of the Year är lite billigare, men det är ju ett mer nice kort liksom. Team of the Year är ju Team of the Year. Det finns bara 11 stycken Team of the Year kort liksom. Så jag känner ändå att vi går för hans Team of the Year kort. Och vi får då alltså betala 2.839.000 för Team of the Year Lionel Messi. Och vi ska faktiskt också göra så här att nu där vi ska ta och byta formation. Så som det ser ut så ska vi alltså typ köra en 4-3-3. Det ser i alla fall ut så. Det kanske får bli att vi ändrar en gång till, men Messi ska vara på högerkanten, R9 ska vara i mitten. Och vi hoppar vidare och ser vad R9 väljer härnäst. Där har vi den alltså. Åh, det här är spännande alltså. Det här är riktigt jäkla kul. Ronaldinhos drömlag alltså. Ronaldinho wants the best, so he wants Lionel Messi. Ja, men lite så. Det är väl lite så va. Did he play for long enough to get rid of Barca? Lite synd. Men ja, då spelar han för lite. Därav bilden. Nu då, nästa offensiva spelare är Kaká. Okej. Och då ser vi även att han lägger ut honom på camen. Så då gör vi faktiskt så här att direkt så tar vi och byter formation till en 4-3-3-4 inom parentes. Och så tar vi och lägger in Kaká där på kommen. Och ni som tittade på min senaste video vet jag att jag även har gjort ECL Kaká. Jag tror att det är så det heter. ECL-vinnare, jajamensan Kaká. Det här är alltså en SPC och vi tar och lägger in honom där på camen. Och just nu så har vi alltså en Kaká, vi har en R9 och vi har en Messi. Och vi har även 3 Ballon d'Or-vinnare. Det där är mycket, mycket trevligt. Nu då, nästa spelare, en vänster ytter känns det som. Och vad kan man välja då? Kommer man välja Neymar? Kommer han välja... Vad har vi annars? Jag har inte en aning alltså. Det känns som att han skulle kunna välja en Neymar här. Men vi får helt enkelt ta och se. Kaká som cam, alltså vilken jäkla spelare. Vilken spelare. Synd bara att han inte presterade. Eller, han var ju skadad i Real och så. Så det var lite synd var det. Väldigt, väldigt synd. Slump, ja exakt. Han var ju tyvärr inte jättebra för Real. Men det var tack vare skadorna. Vänsterytten är Thierry Henry. Okej, alltså det där är faktiskt jäkligt, jäkligt nice. Henry har dock inget specialkort, vilket är ett stort fett L. Alltså EA, jag vet inte varför han inte fick en shapeshifter eller någonting. Men, eller så har han det. Fick han det i lag 2? Ingen aning, vi tar och tittar. Nej, Henry har inget specialkort än. Alltså, en av världens bästa strikers genom alla tider liksom. Premier Leagues bästa spelare kanske någonsin. Har alltså inget specialkort på FIFA 23. Jag tycker det är så jäkla ruttet. Men vi har i alla fall Henry's Prime redan i klubben. Så det är ju väldigt, väldigt bra. Så vi tar och lägger ut honom på vänsterkanten. Och nu har vi alltså alla våra anfallare klara. Vi har alltså en R9, vi har en Messi, vi har en Henry. Och sen har vi en Kaká på camen. Så nu då, kanske 2 centrala mittfältare. Och vad kan han välja då då? Jag tänker att det finns inga liksom så här klockrena brasilianska mittfältare. Kanske att han väljer en Lothar Matthäus. De spelar väl kanske inte tillsammans. Men nej, Lothar Matthäus är ju en riktigt fin mittfältare. Men vi tar helt enkelt och tittar vem Ronaldinho väljer. Jag tror faktiskt att jag kan ha sagt R9s drömlag eller någonting förut. Men det är ju Ronaldinhos drömlag. Och titta där, 228 mål gjorde han alltså för Arsenal i Premier League. Väldigt, väldigt bra siffror. He was one of the fantastic four with Messi, Rooney and Eto'o. Ja, fin alltså. Henry är väldigt, väldigt fin. Nu då, första in i mittfältan. Frankie! Vi har en Frank Lampard. Det känns lite konstigt faktiskt.
att Rooney väljer Lampard. Men Lampard, alltså, vi som spelar FIFA, vi har inte jättebra koll på Lampard. Vi vet bara att han inte har världens bästa pace och så vidare och så vidare. Men Lampard, vilken jäkla spelare han var alltså. Och vi ska då självklart gå för Frank Lampards Trophy Titan ikonkort som är 94 rated. Han har ju några andra Trophy Titans kort. De fick ju lite så här, de fick en dålig version och så fick jag om en bra version. Vissa utav dem i alla fall. Eller så kanske vala. Kommer jag faktiskt inte ihåg. Skitsamma. Vi ska i alla fall köpa hans bästa version. Vi ska köpa 94 ratade Trophy Titans Frank Lampard för 195 000 mynt och där är alltså våran första mittfältare inne. Synd bara att han inte var CM, men vi kan väl kanske göra honom till CM där. Och så där har vi det alltså. Vi har än så länge, så har vi fyra ikoner, ett vanligt kort liksom så. Vi har en Lampard och nu behöver vi ha en till CM. Tänker typ att det är Matheus. Kan det vara någon spelare som spelar just nu? Kan det vara Xavi kanske? Det kan vara en Xavi, men vi gör så här att vi tar och tittar. Lampard, här är det riktigt fina långskott alltså. Riktigt, riktigt fina skott hade den här killen. Där har vi ett deadly weapon. The former, jag trodde de hade spelat gjort, men det har de ju inte gjort. Det har de inte gjort. Jag ska kolla där det står det. Han skott utifrån the area. Mycket bra. Nästa då. Makelele är alltså våran andra in i mittfältare. Det är lite av en chock ändå för mig. Makelele, de kanske spelar ihop i PSG. Kanske att Ronaldinho och Makelele spelar lite tillsammans. Men vi ska alltså lägga in ytterligare en Chelsea-legend. Eller var en legend? Vet tusan. Men vi ska i alla fall ta och välja Claude Makelele. Jag tror faktiskt att jag har hans Team of the Year-ikonkort. Titta där har vi en. Där har vi en Claude Makelele Team of the Year-ikon. Har vi alltså packat. Eller var det en SPC? Jag kommer ju inte ihåg, alltså jag gör ju varenda jäkla SPC, så ibland är det svårt att komma ihåg var det, eller har jag packat honom eller var det en SPC. Men skit i det, så här ser laget ut än så länge. Vi har en Claude Makelele och vi har även en Lampard på mittfältet. Alltså det här är, måste vara typ det bästa speciallaget jag någonsin har byggt. Alltså vilket jäkla galet lag. Men glöm inte, skulle jag torska nu så kan jag alltså behöva discarda en R9 eller en Team of the Year Lionel Messi. Jag hoppar vidare till backlinjen då. Vad väljer han där? Till en Claude Makelele. Vilken legend alltså. Vilket. Det där är ju the older version of N'Golo Kanté. Det var det jag tänkte säga. Då ska vi se då. Våran första back. Kan det vara vänsterback? Det är det inte. Utan det är en Cafu. Och vi får använda Cafu i två videos i rad. Let's go. Nej, Cafu är ju riktigt goat. Han är ju riktigt goat högerback. Kanske den bästa högerbacken genom alla tider. Så självklart väljer Ronaldinho honom. Då ska vi se vad får vi betala. 535. Kanske lite dyrare. Där har vi ett. 540 får vi alltså betala för Prime Cafu. Och återigen, han har inte heller något specialkort. Han har en World Cup. Men det var ju ett alltså token. Inte swaps, men något liknande för någon promo. Och då hade han ett World Cup som man kunde välja. Jag valde Pax istället. Men vi får ta och köpa Prime Cafu istället för 540 000 mynt. Och nu då? Nu tänker jag mig att vi har kanske vår första mittback. Titta där. Daniel Alves och Cafu. Vilka högerbackar. Vilka brasilianska högerbackar alltså. Det är ju helt, helt sinnessjukt. Ronnie has the greatest respect for his compatriot. Ah, vilka killar alltså. Vilka killar. Nu då? Är det högerback? Ah, titta där. John Terry har vi alltså som vår första mittback. Och problemet här, det är ju som många utav er vet, vi har alltså ingen Terry på FIFA 23. Och bara för, jag ska ta och visa liksom här. Jag ska ta och visa er. Vi skriver in Terry. Och då har vi Terry Antonis, Terry Taylor, vilket namn, och Terry Adelaide. Så vi får helt enkelt ta och gå från annan och tänka så här. Vi har en, alltså kanske att vi gör så här. Jag vet inte vem den andra mittbacken är. Jag har inte tittat på den här videon. Jag kan tänka mig typ att det är Puyol som är den andra mittbacken. Så kanske att vi inte går för honom. Vi skulle kunna gå för en annan engelsk mittback i Rio Ferdinand. Det skulle vi faktiskt kunna göra och vi tar och gör det. Och Rio Ferdinand är ju faktiskt en helt sinnessjukt bra mittback i nivå liksom med John Terry. Så jag tänker ändå engelsmän, båda är ikoner, båda spelar ungefär under samma era. Eller de gjorde det. Så vi tar och lägger in Rio Ferdinand istället för John Terry. Och han är alltså vår första mittback. Och som tur är så har vi också honom i klubben, vilket är jäkligt jäkligt klockan. Trophy Titans, Rio Ferdinand, om jag glömde säga. Nice, vi har vår första mittback. Och vi hoppar vidare in i videon. Synd alltså att Terry inte har ett kort på FIFA. Tycker det är jättekonstigt att han inte har ett ikonkort. Han borde ha det. Han borde verkligen, verkligen ha det. Men skit i det. Vi tar och tittar vem våran andra mittback är snart.
Ja, han är faktiskt en av de bästa i hans position liksom. Vilken mittback. Nu då. Våran andra mittback är alltså inte Puyol, utan det är Paolo Maldini. Jag kommer faktiskt göra så här nu, att jag har inte jättemycket coins, så vi kommer faktiskt gå för Paolo Maldinis prime. Vi har fortfarande en vänsterback och en målvis som vi måste ha råd med, så vi tar helt enkelt och går för hans prime. Vi får då betala 530 000 för Paolo Maldinis prime-kort. Och det här är ju också, alltså, det är kanske lite tråkigt att vi inte köper hans fotboll, men det är minimal skillnad. Men priset är väldigt, väldigt stor skillnad. Och vi måste som sagt ha råd med vår vänsterback, och vi måste ha vår råd med våran målvakt. Och så där, alltså vilket mittbackspar. Paolo Maldini och Rio Ferdinand. Herre jäkla gud. Och sen har vi även en Cafu på högerbacken. Snälla någon. Snälla någon. Nu då. Vi hoppar vidare in i videon och vi tar och tittar. Titta vad sexy han är alltså. Vad sexy. Paolo Maldini. Tillsammans med Ronaldinho där. Strikers have been forced to recognize the Italians class. Ja, det är många som inte har kommit förbi Maldini. Alltså väldigt, väldigt många. Vänsterback då? Såklart att det är Roberto Carlos. Det är otroligt mycket ikoner, men det är vad det är. Det är klart att man vill ha mycket ikoner i ett sånt här lag. Och det, är bra, det som är bra här nu, det är att vi har tagit och gjort det. Vi har gjort Carlos SPC. Han hade ju en, eller han har kanske fortfarande en prime SPC som man kan slutföra. Och jag har gjort honom. Och då kan vi alltså lägga in honom. Alltså han har en World Cup eller någonting. Eller trophy. Nej, jag vet inte vad han. Ja, trophy titles kanske han har. Det är ingen skillnad på dem. Jag har redan Roberto Carlos prime. Det är ändå prime liksom. Så att det är ändå ett jäkligt bra kort. Så vi tar och lägger ut honom som våran vänsterback. Och vilket jäkla lag. Vi har fortfarande, eller vi har bara Messi som är ett vanligt kort. Resten är alltså ikoner. Och jag tror tyvärr inte att det här kommer, det kommer inte ändra sig när vi hoppar in i den sista positionen och målvakten. Roberto Carlos, herregud. Vilken, alltså vilken vänsterback. Vilken jäkla vänsterback. Han vann allting både internationellt och klubb, på klubbnivå liksom. Shit. Nu då? Ah, men titta där. Det gick undan. Det gick undan. Men vi har alltså en Buffon som våran sista spelare och som våran målvakt. Och fortfarande, jag gjorde ju någon sån här video för några månader sedan. Och då hade inte Buffon ett specialkort. Och jag tror tyvärr inte att han har ett specialkort fortfarande. Det har gått nästan ett år. Och Buffon har fortfarande inte fått ett specialkort. Det är så jäkla, jäkla sjukt. En av världens bästa målvakter genom alla tider. Vakna EA, vakna. Men vi får då helt enkelt ta och köpa hans guldkort. Och det här är ju lite av ett problem. 800 mynt får vi betala för honom, hans guldkort. Det här är ju lite av ett problem faktiskt. För, som sagt, vi ska ju alltså hoppa in i en match. Och skulle vi torska den så kommer vi alltså behöva diskarda en random spelare från detta sjuka lag. Men, vi har nu alltså en guldmålvakt. Och det kan bli problem, alltså det kan bli väldigt, väldigt stora problem. Men skit i det, här är alltså laget. Vi har en Buffon i mål, Cafu, Rio Ferdinand, Paolo Maldini och Roberto Carlos i backlinjen. Vi har ett mittfält bestående av Makelele, Kaká och sen har vi Frank Lampard. Tres Amigos uppe på topp, vi har en Henry, vi har en R9 och en Messi på högerytten. Och nu så är det alltså dags att hoppa in i en match. Och som sagt, skulle vi torska den, då kommer vi behöva discarda en random spelare. Då ska vi se om vi möter alltså Palika. Oj, Watford fan. Vi ska, vad har han för lag då? Han har, vilket jävla lag. Kolla här då, Cafu. Cafu. Till. Angara med dig. Sitta. Där, Cafu. Till Messi! Nej, vad är det för dåligt skott? Ja, R9 till Kaká! Boom! R9 till Kaká! Let's go! Alltså, vi får, vilken jäkla målvakt! Kolla här, Roberto Carlos. Vi ska göra en Roberto Carlos special här. Vi ska göra, jag vet inte exakt hur den blir. Låg ytterkida kanske. Vi testar. Jag typ aldrig slagit en frispark på den här FIFA. Var det ju fan skitbra. Nej, vad händer nu? Vad händer nu? Oh, herre, han passar i det här. Vilken dåre. Vi gör så här. Jag passar till, passar R9 som passar till Kaká. Som lobban utanför. Kaká! Fan, vilket jäkla mål! Kaká! Roberto Carlos.
till Kaká. Och vi tar och vinner matchen med 3-0 med Ronaldinhos drömlag.